Hej kompisar! Idag så tänkte jag att jag ska pensionera alla mina hästar i samma modell som Gold. alltså den som är ja, men den förra starthästmodellen. För att de här hästarna hade en modell först, sen så uppdaterade de starthästen och då uppdaterades alla i den här modellen lite grann också. Och sen så har de uppdaterat starthästen en gång efter det, men de här hästarna fick ingen mer. Det blev ingen mer uppdatering för dem. Och när vi fick reda på att de här hästarna skulle uppdateras så köpte jag några stycken. Och det här var ju ett bra tag sedan. Men jag tänker att idag så ska de få gå i pension. För det är så många av dem som jag inte rider på och som mest går i hagen. Så jag tänkte jag ska ge dem lite kärlek. Och sen så ska de få benlindor om de inte redan har det. För att jag har satt benlindor på vissa av mina hästar och vissa har inte, för att förut så kunde man plocka ut alltså ett obegränsat antal av benlindorna som finns i Lifetime-shoppen, och det verkar man inte kunna göra längre. Det var ett tag sedan de ändrade det, men innan i alla fall så gick det att göra så. Så att jag tror att jag har ganska många benlindor kvar i garderoben, och jag hoppas att det räcker till alla, annars får jag vet inte, gå och köpa några benlindor. Jag vill ju helst att de ska ha likadana. Så jag tänker att alla hästar i den här modellen som Gold här har ska jag plocka hem, och så ska vi titta lite på dem, och sen så ska de få benlindor och sen så får de gå som pensionärer i hagen och i Star Stable. Tycker jag att det spelar någon roll om man har benlindor på hästarna i hagen. Vi börjar med Moonshine, och så tänker jag att vi sätter ut alla här så kan vi titta på dem sen. Marble Smash, Apple Spot. Jag slängde ut alla mina andra hästar i hagen. Det är därför det är jättemånga hästar med utrustning på. Vad har vi mer för hästar? Jag tyckte att jag hade så himla många i den här modellen. Men det kanske jag inte har. Eller så ligger de längre på. Missar jag någon så... Ja, jag får gå över igen. Storm Spirit. Och Old Main. Är det någon mer liten stackare här som gömmer sig? Nej. Alltså de här börjar ju kännas utdaterade också, även om de är ju, ja, de är ju inte jättenya, men det märks verkligen när det kommer nya hästar att de känns lite utdaterade jämfört med de nya, men det är fortfarande många som jag tycker är jättefina. Men det har liksom blivit så att de här i den här modellen har det liksom, ja, den här modellen, det har liksom inte blivit av att jag har ridit så jättemycket på dem. Jag trodde jag hade så många, men det kanske jag inte har. Där har vi några stycken. Så där. Om ni ser namn som inte går att välja nu så är det för att jag valde dem när det gick att ställa in spelet på ett annat språk. Och så kunde man välja vissa ord i... Ja, men från det språket liksom. Så vissa är döpta på spanska, vissa är på turkiska, tror jag att det var. Så det är därför. Har vi någon mer som gömmer sig? Du där! Den tar vi också. Nej, inga mer här. Där har vi några över här. Nej. Det blir du, och så blir det du, och så... Åh, vad typiskt. Nu fick jag inte plats med fler. Okej, men jag tänker att Gold får stå kvar i stallet, för att jag kan ju inte släppa ut honom i höger när jag rider på honom. Då ska vi se, vi börjar här borta, och den här hästen är... Jag älskar den här hästen så mycket när han kom. Vi gör så här, han är en Sellefranzei. Jag kan inte uttala det här. Och som väldigt många andra hästar så tycker jag att han skiftar lite i grönt. Men det är okej. Det händer rätt att man får lite alger om man går ut i hagen mycket. Jag tyckte så mycket om färgen på den här hästen när den kom. Och jag tycker fortfarande att den är väldigt fin. Alltså jag skulle vilja ha den här färgen på, ja men, nyare hästar. Och sen, ni ser ju här, alltså det är lite smetigt i svansen. Men det är okej. Och sen banan är alltså jättetjock. Och ögonen ser, ja, lite sådär, inte själva ögongloben eller vad man ska säga, utan runt ögonen. Det är väldigt så här,
Ja, ni ser ju. Men den här hästen tyckte jag så, så mycket om när den kom. Och jag tycker fortfarande om den. Han har ju faktiskt på sig sina benlindor. Så att jag tänker att Daydream släpper vi ut i hagen. Och så har vi koll på att det är Airstar som vi kanske kan byta ut honom. Så vi gör så där. Och så är det från Shire-hästen. Och finns det ens några mer här? Har jag några fler i den modellen så jag inte glömmer bort någon liten stackars häst? Jo, det är stackars Foxhunter också. Vi kanske kan byta ut nästa häst vi har släppt ut i hagen mot honom. Här är Airstar, smiley-hästen. Jag vet att när den här kom så var vi så många som kallade den för eyeliner-hästen. För det ser verkligen ut som att han har eyeliner. Jag tycker ju att den här hästen är fin, men nu har de ju ändrat den lite. Det var tydligare innan, men anledningen till att jag kallar den smiley-hästen är för att här är en prick, här är en prick och här är ett streck. Alltså det ska vara någon skuggning, antar jag, med muskler och liknande, men jag ser bara en smiley. Han är också lite grön. Varför är ni så gröna? Men smiley-hästen hade ju faktiskt också benlindor och allting klart, så att vi släpper ut honom också. Och så byter vi ut honom mot Foxhunter. Sen så har jag tagit in alla, tror jag. Ja, men du har ju också benlindor. Det här kanske inte alls blir som jag trodde att det skulle bli. För jag tänkte att ja, men jag kan sätta på alla benlindor, så har jag ju redan gjort det. Foxhunter är den enda hästen i spelet som är... Eller den här färgen är den enda som finns. Det finns bara en. Och jag tyckte att han var så cool när han kom. För jag tyckte att det här påminner om ett svärd. Alltså bläsen. Här det vita i ansiktet liksom, att det är ja, men typ handtaget på ett svärd här nere vid nosen och sen att det gick upp. Det är ett väldigt tjockt och lite missformat svärd. Men jag kommer ihåg att jag tyckte att det såg ut som ett svärd. Den här hästen, alltså jag tycker fortfarande den är fin. Men det är ju så här, alltså jag rider ju inte så ofta på de här. Så därför tänker jag att de får gå i pension och sen om jag får för mig att de ska ut på äventyr så får de komma ut en sväng. Men annars så kommer de att få ha pensionärsliv i hagen, tror jag. Men jag tänker att det är ändå, det kan ändå vara värt att ge dem lite kärlek. Alla de här hästarna har jag ju köpt för att jag tycker om dem liksom. Så, ut i hagen. Och sen går vi till Fire Maniac. Han hade också benlindor. Den här älskade jag så, så mycket när den kom. Och grejen att jag tycker att många av de här fortfarande har fina färger. Liksom att pälsen är fin på dem. Men så är det ju det att de kan inte ha den nyaste utrustningen och de rör sig lite stelt om man jämför med de nyare hästar. Vad är det med mitt tal idag? Jag vet inte. De nya hästarna skulle jag säga. Och ja, alltså det blir helt enkelt inte av att jag rider så mycket på dem. Men jag tycker ju som sagt fortfarande om dem. Jag har ju köpt de här hästarna för att jag ja, men en gång liksom har fallit för någonting hos dem så att jag har velat ha dem. Den här tycker jag är fin. Den är väldigt, väldigt shiny. Jag gillar att den har liksom... Nej, men han har liksom en typ vanlig brun färg, om ni förstår vad jag menar. Det är inte massa extra som pågår. Han är bara väldigt, väldigt blank. Och ni ser ju här, alltså det är ju inte så detaljerat. Om vi jämför till exempel den här. Jag vet att det inte är rättvist att jämföra, det är inte så jag menar. Men jag tänker bara för att man ska förstå vad jag menar. Om man tittar på Fire Maniac, alltså vad är det? Jag kan inte prata. Jämför man hans ansikte med till exempel de nyaste araberna eller engelska fullblod eller alltså vilken häst egentligen alls som kom, alltså har kommit senaste typ året eller två. Så de är ju väldigt detaljerade, särskilt i ansiktet. Man ser liksom ådror och man kan se lite så här struktur i pälsen. Men här är det bara, det är bara smet helt ärligt. Han bara, vad säger du? Men fortfarande gullig. Det här är ju liksom min gamla Star Stable för mig, så det blir ju lite nostalgiskt. Vi släpper honom i hagen också. Och sen så går vi bort hit i skämsboxen, där hamnade Party Dancer. Har du också benlindor? Jag har ju varit, hallå, varför kan jag inte gå in hos dig? Så. Jag har varit mer skötsam än vad jag trodde att jag hade varit. Den här hästen kom jag ihåg att när den kom så var vi så många som blev så exalterade för att den hade svart i manen och svansen och sen att den var brun på kroppen liksom. Och det kom jag ihåg att det var många som liksom bara wow, alltså titta bara på manen.
Det här ser ut som om jag skulle redigera en bild och hade velat ändra färg på en bit av manen. Då hade jag liksom bara tagit något så här penselverktyg och bara pssst. Det är liksom var verkligen rakt ner. Men här är också fortfarande, alltså det är jättemånga av de här som jag tycker om, som jag tycker är fina, men det är just att de känns så utdaterade, så jag rider inte så mycket på dem. Men jag tycker fortfarande om dem. Den här är söt. Jag kommer ihåg att jag döpte den här till ett ryskt namn. Först. Och för jag tyckte att namnet såg roligt ut. Men sen så bytte jag namn på honom till Party Dancer. Han är ju festhäst. Så välkommen till pensionärslivet, Party Dancer. Oj. Sådär. Har du benlindor? Japp, det hade du. Här är Hawkeye. Också jättefin. Den här tycker jag verkligen om. Men det gör jag många hästarna. Men jag gillar färgen på den här hästen. Men det är just det, alltså lite smetigt. Och grejen är att när jag döpte den här till Hawkeye så tänkte jag inte på Hawkeye, utan jag kallade den här för Hawkey. Med ett y i slutet bara. För att det var en pony som hette... Han hette Hawk någonting. Men de kallade honom för Hawkey. Och det var det jag tänkte på när jag döpte den här. Inte Hawkeye. Välkommen till pensionärslivet. Här har vi riddaren. Och den här är dubbad av Evelina Silverknight. För hon har en så kallad för kungen. Och det här var riddaren. Så vi var i slottet. I Silverglade. Och hon dubbade honom till riddare där. För länge, länge sedan. Och den här tycker jag också jättemycket om. Men det är dags för pensionärsliv för Dragon... Ja, ni ser, Dragon Knight. Så jag har kallat honom för riddaren. Men nu är det dags att pensioneras. Den här köpte jag mest för att jag tycker att den ser ut som... Den har ju samma bläs som den westfaliska hästen. Det har inte jag tänkt på, tror jag inte. När jag var liten, och inte såhär typ 5-6 år, utan kanske... hur gammal kan jag ha varit? 10 kanske. Då så fanns det små hästar, alltså typ leksakshästar, inte riktigt modellhästar, utan de var gjorda liksom i så här ganska mjuk, jag vet inte vad det var för material, men typ plast, så att man inte, så att man kunde liksom, inte hård plast och inte riktigt gummi, utan någonting mitt emellan, så man så här drog typ på benen, så böjdes de lite typ så här, alltså, men de var inte gjorda för att vara rörliga, men jag tänker att ni kanske förstår vad jag menar för material då. Då fanns det små hästar som var kanske, hur stora kan de ha varit? 3 centimeter höga kanske, från manken ner till bordet eller vad man nu ställer dem på. Och då kunde man köpa som familjer av de här, och så var det olika raser. Jag kommer inte ihåg vad det här var för ras, men då fick man 3 vuxna hästar, en som såg ut som typ en åring, alltså en 1-årig häst, och sen ett litet föl. Så man köpte dem liksom i set i, ja men typ som familjer. Och då fanns det massa olika färger och raser. Och så fanns det en som hade, alltså ganska exakt den här färgen. Jag letade faktiskt efter den innan nu. Men jag har hållit på, vi ska göra om i mitt datorrum. Och jag har hållit på att göra om i en garderob där. Så jag hittade inte dem. Jag har alla de som jag har kvar i en liten plastlåda. Jag hade tänkt att jag skulle kunna ta en bild på den och lägga in här. Men jag hittade den inte tyvärr. Och det var lite tråkigt. För den är verkligen exakt samma färg. Den här lite typ orangeaktiga. Så det var därför jag köpte den. Det var ett så här litet barndomsminne. Jag älskade att samla på sådana hästar när jag var liten. Jag lekte inte med mina leksaker, utan jag samlade på dem, ställde upp dem fint i en hylla och så fick de stå där. Väldigt många av mina sådana hästar, de lite större, för jag hade ju olika modeller. Alltså alla möjliga olika sorters leksakshästar. Det var liksom inte riktigt modellhästar, utan de var gjorda för att vara leksaker, och sen kunde man samla på dem liksom. Men det var inte de här, alltså inte typ brejer kvalitet, utan det här var, ja, det var leksaker. Men väldigt många av dem gav jag bort till min lilla syster när jag flyttade hemifrån när jag började gymnasiet. Men några har jag kvar, bland annat de här pyttesmå som är i låda. Men den hittade jag inte tyvärr. Här har vi Pisselasse. Åh nej, Pisselasse utan benskydd. Eller benlindor. Kom, vi går och hämtar benlindor åt dig. Alltså titta så han sen, det är liksom typ, han är helt pixlig, det ser ut som att han har typ våfflat svansen. Titta vad glad han ser ut över att komma ut, han är jätteglad.
den här hästen köpte jag ganska tidigt. Och sen så... Jag spelade med en person då som... Alltså hon... Varenda gång hon såg hästen, hon bara, det är så fel. Så, alltså till slut blev jag så arg att jag sålde hästen. Jag vet inte varför egentligen jag hade bara kunnat... Alltså det var inte så att jag blev arg på henne, utan jag blev liksom trött på att höra att hon tyckte hästen var så ful. Och det var så många som sa att den här hästen var den fulaste hästen i spelet. Och jag tycker om honom. Var har jag lagt alla mina blåa benlindor? Jag vet att jag hade fler i garderoben. Var kan de vara? Inte där. Där! Oj, hade jag så få kvar? Vi gör så här, vi lägger dem i väskan för säkerhets skull. Om det är någon mer liten stackare som... Jag tänker när man är gammal och kanske har lite lättare att få gallor och fryser om benen och liknande, så kanske man behöver lite lindor i hagen. Vi ställer tillbaka Autumn Whisper. Nu kan jag på att nu måste jag gå och hoppa upp på en annan häst för att kunna släppa honom i hagen. Men vi tar det sen. Han får stå kvar i boxen en liten stund. Och varför han kallas för Pisslasse var för att... men hans man och svansfärgen på det. Och så var det en gammal Pippi-film där de kallade ett barn för... Jag trodde att det var Pisselasse, men jag, det är tydligen Pissenisse. Eller något annat. Det är inte Pisselasse i alla fall. Det är när Pippi är... Alltså det är en av de här gamla Pippi-filmerna. Inte de tecknade. Utan ja, typ originalen eller vad man ska säga. Och då rymmer de... Jag tror den heter det På rymmen med Pippi Långstrump. Och då träffar de en familj där det är ett litet barn som de, ja, inte har ett så gulligt smeknamn på. Så han blev Pisselasse. Men jag släpper honom i hagen sen. Nu är det ju så att jag... Jag rider ju fortfarande på den enligt här. Så att han får stå kvar här. Här har vi Cinnamon Joy. Och den här stackars hästen. han har blivit utsatt för så många grafikbuggar för mig. Alltså det har varit flera gånger när det har varit... Jag minns till exempel när... Jag tror att det var den uppdateringen när man kunde ta av sin karaktär handskarna och hjälmen. Alltså dra dem ifrån karaktärsbladet och lägga dem i väskan eller garderoben eller vad man nu vill ha dem. Förut så kunde man inte det. Du kunde inte ta av dig handskarna från början i spelet. Hjälmen kunde du ta. Du kunde inte ta av den heller. Däremot så kunde du dölja den, men då dolde den ju bara för dig själv. Så att andra såg ju dig fortfarande som att du hade hjälm på dig, även om du själv inte såg hjälmen liksom. Men sen så ändrade det så man kunde ta av dem helt. Men i alla fall, jag är rätt säker på att det var i samband med den uppdateringen. Då blev den här hästen helt... Alltså den såg hemsk ut. Den var liksom... Det var... Jag vet inte. Alltså det var liksom bara typ platt. Man såg inga detaljer överhuvudtaget på hästen. Och den hade inga ögon, minns jag. Alltså det var jättehemskt. Och så var den liksom helt utsmetad. Det var typ den här färgen, fast den var helt utsmetad. Och allting var liksom runt blandat. Och den har råkat ut för den här grafikbuggen, eller vad man ska kalla det, flera gånger. Och det har bara varit den här stackars hästen. Han är en Morganhäst. I första modellen som den kommer. Men jag gillar den här färgen. Alltså jag tycker att den är fin. Men ja, ni ser ju alltså hur smetig manen är. Så Cinnamon Joy får också gå i pension. Så, har du så trevligt med ditt pensionärsliv. Här är en av mina absoluta favoriter i den här modellen. Färgmässigt. Jag tycker ju om gulbruna hästar. Han är också en Morganhäst. Jag var tvungen att titta. Men jag älskar detaljerna nu, alltså ni ser ju, det är väldigt smetigt här. Men om ni tänker er den här hästen och sen lite så här, ja men nästan lite apelkastad, så att det är liksom som ljusare fläckar här och var i pälsen. Och sen svart monosvans och svarta ben, det är verkligen en färg som jag skulle vilja ha på till exempel, jag vet inte, en arab, en welsh pony. För jag tycker verkligen att den här färgen är så, så fin. Och Thunder Tornado får också gå ut i pensionärshagen nu. Adjö, jag hade så bra. Hoppas du har roligt. Här kommer en till häst som jag verkligen tycker om färgen på. Och det är Silverbird. ni ser ju, alltså det blir liksom, det är smetigt. Det är som att pälsen eller skinnet eller vad man ska säga inte riktigt är anpassat efter modellen. Förstår ni hur jag menar då? Jag tycker att han är jättefin, men han har inga benlindor. Så, och det är ingen mening med att ni frågar mig varför fick du inga benlindor? Varför syns de inte?
Det är ingen mening med att ni frågar mig var man köper vissa hästar, för att jag har verkligen inte koll. De här har jag ju haft länge liksom. Den nyaste hästen jag köpte, den här modellen, var ju Gold, och den såg ni när jag köpte. Jag köpte honom på hästmarknaden eftersom de hästarna kommer försvinna ur spelet vad blir det? På onsdag. Det är väl måndag idag, va? Eller? Är det måndag idag? Jo, det är måndag. Wow. Jag tror att det var på onsdag nu de skulle försvinna. Alltså vid uppdateringen, så vill man verkligen köpa en så ska man passa på idag eller imorgon för att hinna innan uppdateringen liksom. Jag har för mig att det var då, så att kanske ska du börja kolla det. Så, ut i hagen, lev ditt bästa pensionärsliv. Sen har vi Sun Warrior. Och han var en av mina absoluta favorithästar. Varför har du? Ja, just det, ja. Jag satte och sätter på alla mina hästar i stallet ett tag. Mest för att reta Nemo, för att hon avskyr svansrosetterna. Så, nu har du pensionärsbenlindorna. Den här hästen tyckte jag så mycket om när den kom. Nu så ser den ju inte likadan ut riktigt. Den är, ja. Jag tänkte så här att det kanske bara jag som hade någon så här, ja, men, romantiserad tanke bakom hur de såg ut förr. Alltså bara för att jag var sentimental och nostalgisk. Och tänkte liksom att de var finare förr fast de inte var det. Men jag har tittat på gamla bilder. Jag bloggade ju ganska flitigt förr om spelet. Och sen så slutade jag med det. För att dels så fanns det inte riktigt lika mycket att skriva om, tyckte jag inte. Och dels så var den portalen som jag bloggade via så himla instabil liksom. Så att jag har faktiskt inte kommit in på min blogg på ett bra tag. Så jag har inte uppdaterat på länge. Men jag tittade på gamla bilder när jag red runt på den här. Och så här, alltså den var inte så här smetig och konstig förut. Men han var en av de hästarna som jag köpte väldigt tidigt. Och jag vet att jag red runt väldigt mycket på den här hästen. Och jag kallade honom för Sune. Men nu är det dags för Sune att gå ut och leva pensionärsliv. Adjö. Här Stargazer. Jag vet inte, alltså, vill ni att jag ska visa dem vad de är för ras? Det har jag glömt bort. Ni såg ju för sig om ni pausade när jag plockade ut dem ur hagen eller så, tror jag. Han är ett holländskt värmblod. Och det syns ju också när jag... Den här videon där jag gjorde när jag valde kön och ålder på alla mina hästar. Där ser man ju alla. Den här hästen, jag vet faktiskt inte. Det här är en av dem som jag bara... Jag kan inte minnas riktigt när jag köpte honom eller varför. Men han är i mitt stall och nu ska han pensioneras. Har du så roligt i pensionärshagen? Jag tänker att de går tillsammans. Har ni sett den Black Beauty-filmen från... Det är någon gång på 90-talet. Jag ska inte spoila, men man ser alla hästarna, de här hästarna som det har handlat om i slutet i en stor hage. Jag ska inte spoila varför de är där tillsammans och så, men alltså... Det är så jag tänker mig att mina gamla pensionärshästar, de går i hagen tillsammans. Här har vi Old Main. Och han är ett engelskt fullblod, om jag inte missminner. Ja, precis. Den här hästen tänkte jag köpa väldigt tidigt när de kom. Och sen blev det liksom aldrig av. Så jag köpte dem för inte så länge sedan som jag hade tänkt att det borde vara, typ. Eller vad man ska säga. Och han är gullig. Jag har inte så mycket annat att säga av honom. Han är väldigt gullig. Men det är dags för pensionärshagen. Adjö, ha det så roligt. Här har vi Stisse. Han är ett danskt varmblod, har jag för mig. Ja, precis. Och han hade sina pensionärsbenlindor på sig. Den här är också så här. Man ser liksom att det skulle kunna vara väldigt fina detaljer i pälsen. Men så är det smetigt och det är lite grönt. Han har jag alltid sett som... Eller honom. Jag har alltid sett honom som en gammal häst. Alltså ni ser, han är ju lite vit runt munnen. Så här. Det enda som fattas är att han skulle vara lite vit runt ögonen. Så här, vit i ansiktet överlag. Men jag har alltid sett honom som en gammal häst. Jag har kallat honom för Stisse. Och han är jättesöt. Och det är dags att gå i pensionärshagen. Så. Sen har vi Applespot. Den här kallade jag ju lite för min Dixie-häst. Alltså jag har ju en riktig häst. En ponny. Som det är knabstrupper och något mer i. Och när jag köpte henne så var hon mer typ prickig och fläckig än vad hon är nu. Sen har hon ju liksom bleknat med året. Så nu är hon mestadels vit. Hon är typ svart. Gråbrun på benen och så har hon några så här större prickar kvar på kroppen, men absolut inte så här prickig som den här hästen.
Hon får sommarprickar. Då syns många så här små, små prickar. Typ som att hon vore flugskimmer nästan. Men i alla fall. Alla prickiga hästar i spelet har ju varit mina Dixie-hästar då. Eftersom min riktiga häst prickig heter Dixie. Men annars så skulle jag inte säga att det finns så jättestora likheter på något sätt. Här är en Appaloosa. Och jag tänker att vi släpper Applespot i hagen. Varsågod, ha det så roligt. Och sen den här hästen, Marvel Smash. Jag red så mycket på den här när jag precis hade köpt den. Och den här tycker jag ändå har åldrats ganska bra. Alltså ni ser, den är lite så här, den är lite pixlig, det är lite smetigt. Men om ni tittar på de här prickarna här. Jag skulle faktiskt vilja ha en ny häst i exakt den här färgen. Alltså jag vet att det finns typ liknande, men jag vill ha exakt den här. Jättefin. Jag har som sagt ridit runt mycket på den här. Och nu är det dags för honom att gå i pension. Det är inte så att jag tänker att jag aldrig mer ska titta på de här hästarna när jag släppt ut dem i hagen. Det är inte det som är tanken. Utan jag tänkte bara ge dem lite uppmärksamhet och prata lite om dem. Och sen får de gå i pension i pensionärshagen. Sen har vi Moonshine här. Och jag har lärt mig att jag inte ska säga vad jag tycker att det ser ut som i hans man. Eftersom det var många som tyckte att det var väldigt äckligt. Ni som vet, ni vet. Den här, alltså... Nej, jag vet inte. Den är väldigt, väldigt rosa. Den är väldigt shiny. Den är väl fin. Jag försöker inte vara elak, men alltså... jag hade tyckt att den här hästen var jättefin. Alltså, i verkligheten tror jag. Med just färgen tänker jag på då. Men jag tycker inte att de har fått till skuggningen i ansiktet så jättebra. För att det ser ut antingen som att den är... Så där ser min Dixie, alltså min ljusa pony. Jag har ju en fux shettis också. Men på henne syns det inte lika mycket. Men eftersom Dixie är väldigt ljus, hon har också det här, alltså rosa hud och så här väldigt ljus i ansiktet, särskilt på sommaren. Men så där ser hon ut när hon har hittat ett riktigt bra bökställe. För alltså hon rullar sig inte, hon bökar. Hon kör ner hela huvudet på sidan och liksom gnuggar sig i... Ja, de har ingen direkt lera i sin hage, utan de har liksom så här ställen där de har stått och de har trampat upp där det är jord. Och då rullar hon sig där och så blir hon liksom dammig. Och då ser det ut som att hon har typ, ja men brunt. Det ser ut antingen som att den har rullat sig väldigt mycket eller som att den har fått tag i ett så här contouring set och försökt sminka sig, tycker jag. Det är väldigt, väldigt hårda skuggor i ansiktet. Jag tror att det är det som gör att det är liksom så här... Nej, inte riktigt. Så Moonshine får gå ut i hagen också. Ha det så roligt. Och sen har vi Gold kvar. Varför får jag alltid hicka när jag ska spela in video? Grejen är att jag brukar inte hicka jätteofta annars. Det är när jag spelar in video. Jag vet inte om jag inte typ andas ut ordentligt. Jag vet inte, jag vill inte sitta och flåsa i micken. Jag tror att det kan vara det handlar om. Här har vi Gold då, till slut. Och honom köpte jag ju väldigt nyligen i... Kanske var med? Nej! Slut på benlinder. Jag måste gå och hitta ett par. Eftersom de hästarna kommer att försvinna så passade jag på att köpa honom. För de andra hade jag redan. Det är 4 hästar som de tar bort ur spelet. Har man köpt dem så har man ju såklart kvar dem. Men de kommer inte att gå och köpa igen efter det. Har jag inga sådana kvar? Hur kan alla vara slut? Jag hade så många. Jag har väl i och för sig satt dem på hästar. Har jag inga någonstans här? Åh, typiskt. Jag vill ju liksom inte gå och plocka bort från någon annan häst. För att den här ska få. Det verkar inte bättre än att alla är slut. Jag har väl inte lagt några någon annanstans. Ibland det jag vill, då slänger jag in en hel outfit bara för att jag ska typ rensa plats i väskan. Väskan? Det verkar inte finnas några kvar. Det var ju väldigt tråkigt. Har jag inga sådana här? Varför tror jag att jag ska se bättre om jag vrider kameran? Alltså vi får väl helt enkelt ta några andra i så fall. De här vet jag. Ni ser de här. De här är också från Lifetime-shoppen. De hade jag ett tag som mina så här pyjamasbenlindor som jag hade på hästarna i stallet. Och sen så bytte jag till de blåa. Jag tror att de här kom före de blåa. Så när de blåa kom så bytte jag till dem och hade dem som pyjamaspenlindor istället. Nu ligger det kanske ett par här som ni ser och bara, hallå idiot, de ligger där. Men jag ser dem inte.
Men jag tror inte jag har lagt dem på någon annan ställe. Där kan vi för sig kasta in den här. Jag har jättemånga sådana. Så ni ser, jag ska nog sälja av några tror jag. För att jag hade jättemånga. Jag skulle ju för sig kunna ta på dem julbenlindor. Men det känns... han får de här med stjärnor på. Eftersom han var den sista hästen. Det lär ju vara den sista hästen i den modellen som jag köper någonsin. Nu finns det ju andra kvar. Alltså i andra raser och andra färger. Kan jag få öppna? Så, tack. Så, du får speciella benlindor. Så där. Ja. Det var alla. Jag tror inte att jag har missat någon. Vi går igenom dem igen bara. Och se om det är någon som jag har missat. Jag missade ju några när jag skulle ge dem ålder och kön. Men jag tycker att det är svårt att se här. För att ibland så skiftar de ju liksom plats. Typ om en är här så kan den liksom byta. Man flyttar över. Särskilt om man har flyttat ut hästar ur högen. De har vi nattat tänkte jag säga. Skickat till pensionärshagen. Och de... Och de här tre. Och. Här var ingen va? Har jag missat någon så får den en lite senare pension senare. Alltså någon annan dag bara. Jag tror inte att vi har missat någon va? Kan säkert vara någon liten den som har gömt sig nu. Som bara, nej jag vill inte bli pensionerad. Jag vill fortsätta vara vild. I stallet typ. Nej, men det var alla. Sådär. Har ni många av de hästarna i den här modellen? Eller köper ni typ nya hästar enbart? Jag vet inte. Jag tänker om jag skulle börja spela nu så tror ju inte jag att jag hade haft samma... Ja, med tankesätt om de gamla hästarna. För mig är de ju liksom... Det är ju en nostalgisk grej. Det är ju så spelet såg ut då. På den tiden. Och då så blir det liksom... Alltså mycket minnen och så för min del. Men jag tänker om jag skulle börja spela nu. Då hade jag nog satsat på de nyare hästarna. Och inte köpt dem som var... Ja men mycket äldre som inte kan ha all utrustning och liknande. Och jag förstår ju liksom det tankesättet. Men för mig så är de ju... Det är ju liksom minnen. Så det är därför jag tycker om att ha kvar dem. Så nu är de pensionärer och går i hagen. Men det var alla. Goldfors står kvar där i boxen en liten stund till. Och sen så ska jag släppa ut Pisselasse också. Står där borta nu. Hoppas han inte springer ut för boxdörren var öppen. Ah, ja. Men det var allt för den här videon. Tack för att du tittade. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!